Jag spelar med Jazz, tänker av. Vi testar World War Z. Jazz kommer också lägga upp en video på sin kanal, så glöm inte att kolla där. Oh, vad ska vi välja för gubbe? Hej Jazz! Hej! Jag ska vara Sergej, fan vad ful han var. skägget! Ja, han är stor kille. Alltså, det här är första gången jag någonsin testar. Alltså. Ja, det här är första gången. Alltså jag har väntat på det här spelet så länge nu. World War Z, det finns en film från många år sedan. Det är alltså zombieapokalyps och jag har sett trailers på det här spelet. Det ser så otroligt bra ut. Glöm inte tumma upp våra videos om ni vill se mer World War Z. Eventuellt att vi till och med kan köra lite livestream på det i framtiden. Det kommer säkert. Nästa till garanterat. Det kommer säkert. Oh, vart är du, Jas? Var är du? Där, jag ser dig! Ja. Men, det här är första gamet, vi visste inte om det skulle funka. Oh, vänta, det är någon där. Vi kör ju PvP nu. Ja, oh, han är så låg. Vänta, det är zombies, zombies, zombies. Åh, det kommer skitmånga. Åh, Har vi nå? Ta dem. Reloading. Vi är Sergej. Åh, vad de springer konstigt. F, slår du på. Okej. Okay. Alla är vi typ Sergej. Ooh! Det är också PV. Och där, de skjuter på mig! Nej, de är nedanför! Jag vet inte, kommer där också! Ja, oh, jäklar vad de skjuter, ja. Ja, jag hittade det. Jag dog. Nades. Ja, man får loota nades och sånt, eller? Ja. Jag vet knappt hur man byter vapen, alltså. Ja, jag hittade ett squad. Du får trycka på ettan, tvåan, trean. Nej, jag försökte slå jälen. Jag tror jag valde en jättekonstig klass, alltså. Ja, vad tog du för någon? Jag kommer inte ens ihåg vad den hette. Specialist, kanske? Shadow, tror jag. Vad är detta för vapen, då? Okej, vänta. Där är det just. De är ovanför. Där är ovanför! Ja, jo, tack. Och bakom mig också. För jag springer rätt ut och bara dör hela tiden. Aj. Jag är låg. Oh, här ska man capture någonting. Kan man inte hoppa i spelet, alltså? Jag vet inte. Vad händer? Help. Nej. Alltså, hur många teams är det egentligen? Nämna också, det här är egentligen inget så här PvP-spel egentligen. Utan du ska göra... möta zombies. Ja, jag fick en. Kolla horden som kommer. Oh, jäklar! Vad är helskotta? Kommer alla dem ifrån? Nej! Och det är bakom oss i huset! De kommer... Jag är rädd för att det ska komma motståndare med. Åh, det kommer fler zombies! Det kommer fler! Wave complete. Okej. Det kommer fler. Bakom dig! Heavy weapon ready. Hur får jag upp heavy weapon? Vad är det? Det är tre, tror jag. Tre? Ja, tre. Eller? Ja, tre. Oh my god! Det här spelet är egentligen ett co-op-spel. Där man ska göra uppdrag och hålla sig undan zombies. Det kan komma hundratals zombies samtidigt. Alltså, de plockar ju capture-grejen där nu. Ja. Jag hittar ju inte heller. Det är zombies här inne. Ja, där var en. Fan, SMG:n verkar riktigt bra, så han springer runt med den. Han bara håller ju in knappen. Oh, jag fick en med RPG. Nice. Lika OP i det här spelet som i Fortnite. Jag fick en med svärd. Ja, med melee. Hej till, en till. Kommer. Nej, så får jag slut på skott, alltså. Kan jag ressa dig nu, eller? Nej. Det tror jag inte. Vi går ju inte på points någonting, alltså. Nej. Aj, han högg mig. Anledningen till att vi kör det här game-modet också är för att det funkar inte riktigt med att lägga till vänner i det här spelet än. Och vi kan inte riktigt köra co-op. Det släpptes ju idag, bara för någon timme sedan. Yes, jag fick en. En timme sedan. Aj, blev skjuten. We lost the lead, no! Incoming swarm! Uh-oh. Nej, jag kommer. Oh. Undrar om man får heals när man lyckas döda någon.
Ah, ah, zombies! Frick! Oh, oh, oj, oj, oj! Jag är i trappen! Det är så mycket gubbar! Det är så mycket gubbar! De klättrar ju med de här jäklarna. Ja! Jag hoppade in i dem! Nej! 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 Det här är alltså PvP. Jag sitter fast! VZ. Oh, vart är du? Ah, det är så mycket zombies! Jag dör ju bara av dem, alltså! Ja, det är så svåra. Kan man inte hoppa? Okej, okay, nu måste vi måste ta point nu alltså. De är ju på den redan dock. De är snabb. Jag springer dit. De spånar ju där typ. Hur många squads är det egentligen? Oh, jag såg en ragdoll där. Ja, nu plockar de den direkt ju. Okej, new control point. Your team captured the point. Oh, your team. Oh, heavy weapon. Alltså, han är ju hur grym som helst. Fan! He's cheating. Det är så jäkla svårt innan man kommer in i det här. Fan, precis testat det för första gången liksom. Sensen och allting liksom. Your team lost the point. Lost the point igen. Jag fick en med RP. Jag fattar inte hur han kan få ner mig så hårt! Så jävla fort! Oh, aj, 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 jag trampade i en elektricitetsfälla. Ja, det var nog den jag trampade innan med. Man bara stannar helt stilla liksom. Varför spelar typ alla han vi körde? Med skägget. Vad sa du? Sergej. Ja, alla jag vet. Alla typ Sergej. Oh, one shot, one kill. Ett KS-ade han. Nice. Oh, nej, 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 nej. Alltså, jag tror att han fuskar. Jäklar vad han träffar och ser. Ja, jag känner lite samma sak. Nej, ja, han skjuter mig igen fast han inte... Okej, okay, zombies in office building. Vilket fan är office building? Vi måste ju springa till capture-grejen alltså. Ja, vi kommer förlora den här matchen. Ja, det känns så. Du hör att det skriks väldigt mycket. Det betyder att det är en horde. Jag ser hela horden. Åh, jäklar vad zombies! Oh, hugg dem! Jag försöker, jag trycker allt jag kan! Jag hugger dem. Oh my lord, killed by a zombie. Alltså, jag tyckte verkligen inte om den här gubben. Eller den här... Vad heter det? Nej, jag specialisten. Jag har ju compact SMG som... Nej, men åh, oh, så är det 8000 där nu. Vi förlorade. Vi förlorade. Vi testar ett annat game mode. Ja, det gör vi. Ah, de kommer att slå mig. Vi är strax tillbaka med ett nytt game mode. Hej då. Då var vi tillbaka med game mode nummer 2 som är Swarm Deathmatch. Och vi hade turen att hamna i samma lag också. Vi ska se. Jag tror jag ska testa support en gång. Ja. Jag kör Phantom. Primary weapon är en sniper rifle. Jag tror sniper är svårt i detta alltså. Ja, både mot spelare och zombies. Det tror jag också. Man måste ju gömma sig någonstans. Men han har en SMG som secondary. Mm. Men det har support med, så. Mm. Loading level, waiting for other players. Jag hoppas då fixa friend snart liksom så att man ja, kommer kunna vara faktiskt kompisar och joina samma lobby. Och... Nu så, vi fick samma bana. Okej, okay, där var massa zombies ja. Ja, jag kör. Oh! They're coming! They're coming! They're coming! Det andra teamet springer över till oss nu. De är inne i vår boss. Ja, jag springer in i den här soffan. Spring inte på soffan! I was killed. I died. Ja, men. Nej, det här bugs igen, alltså. I'm died. I'm died. Scheiße. Jag ser, det är en stjärna här utanför.
Är det den vi ska till? Det är typ heavy drop, tror jag. Jag är på den nu. Ja då, jag har den. Okej, han I am Scopes fuskar. Hur fan kan man fuska redan? Jag vet inte, hur fan kan man se mig där? Nej, han är ju nästan död! Kolla på han, Mion Manotics! Mother F! Oh, critical noise level. Oj. Nu fick jag med det, ja. Okay. Vad innebär det? Nej, jag kan inte träffa något med det här vapnet heller. Det var jättesvårt med sniper. Jag förstår nästan det. Nej, vad hade han då? Han la ut en jävla trap på mig. Ja, det finns ju sånt då, ja. Ah, scopes. Jag tror att det här spelet kommer vinna på co-op. Ja, jag med. Jäklar vad han skrämde mig. Aha, kan jag plocka upp den där? Ja. Ska man bara lära sig de här kartorna med hur de funkar och hur var man ska? Ah, oh, vad mycket zombies! I'm running! Ah! I'm hiding! In hidings. Alltså jäklar vad zombies det är. Jo tack. Nej, scopes. Wave complete. Heavy weapon spawn imminent. Heavy weapon spawn imminent. Reload. Cover me, Jaws. Dude, I'm trying. Get your supplies here. Oh, jäklar, va? Det är samma spelare i varje match också. Oh, aj, och där kom tre pass, ja. Jajamän. Heavy weapon spawned. Alltså, jag blir så ägd hela tiden. Ja, samma här, alltså. Inte Jan. Nu har de heavy weapon och grejer med. Heavy weapon ready har jag. Oh, jag har någon super sniper, tror jag. Oh, super sniper. Super. You know where they are? Amen, han har ett HP kvar och lyckas knocka mig med svärdet, alltså. Oh, aj. Oh, nej. Jag kan inte ens träffa någonting, alltså. Det är väldigt så här, man känner inte vikten av karaktären. Nej. Alltså jag fattar inte hur de kan träffa så jävla mycket. De träffar ju varenda skott, bror. Oh, jag fick en. Jag tycker jag håller in knappen och skjuter och träffar hur mycket som helst. Men de dör inte. Nej. Oh, incoming swarm. Okej, man ser på kartan vart swarmen är också. Jag tror de är på taket. Jag är på dem typ. Ja. Är de uppe på taket eller? Nej, bror, de är på mig. Ja. Okej, alltså de, nej. Det finns inte en chans att de ser mig. Alltså. Varför kunde jag inte skjuta där? Ja, men de ser ju dig när du springer och skjuter samtidigt. Ja, just det. Heavy weapon spawn imminent. Heavy weapon spawn imminent. Ja, den är på deras sida, där de är. Åh, zombie! Skjuta ner fötterna istället. What the hell? Jag fick en med kniv och så kommer nästa snubbe igen. Såklart. De verkar ju vara i party eftersom de får spela med varandra hela tiden. Ja. En här på andra sidan tåget, du sa. Ja. Träff. Han är skitlåg. Ja, han är jättelåg. Och hans polare där också. Jihadi Jones är där också. Ja, han sprang runt och tog mig. Gosh darn it! Hur healar de då? Jag undrar med det. Får man HP efter en stund? Eller hur fan är det? Ja, det kanske man får. Eller? Ja, det får man. Fick det nu. Ja, nice. Okej. Okay. Jajamän!
critical noise level. Jag undrar om den inte är liksom för en själv, utan det är allas noise level. Ja, kanske. Jag fick en, yippee-ki-yay! Yay, zombies on train tracks. I see them. Nej. Jag är nere vid train tracks. Jag vill inte vara här längre. Alalala. Oh my lord! Oh, what? Kolla, ser ni det här? Ja, jag ska... Jag dör! Lalala, och så kommer den! Varför går inte zombiesarna på honom? Daddy Jones kom. Alltså, såg du hur de bara välde över tåget? Ja. Ah, my lord. I just poops thee. Oh, jäklar vad många de är där. Got them all, ja. Huh? I think that's it. Nej, they heard me. Enemy team is winning. No shit. Ooh. Alltså, Jaws, help me! Jag såg, du såg ju inget! Du sprang ju förbi honom. Jag tänkte att det var en zombie som var på väg mot dig bara. Nej, nej. Ooh, man. Nej, jag har blivit så jävla träffad. De sätter varje skott. Det gör de. Antingen så möter vi riktigt bra spelare, eller så vet jag inte vad som händer, alltså. Nej. Och där, du vet, han träffar 3-4 skott och jag är död. Ja. Jag hinner inte ens visa mig. Helt mag på en. Ja, ja, jag håller in knappen och det händer ingenting. Fattar inte, men... Oh, heavy weapon där har vi också. Okej, det är inte så bra att köra med sniper, känner jag. Nej. Kolla här! Boys, ni ser! Vad är det som händer, alltså? Jag går också på den. Samma snubbe. Han är ju helt störd i huvudet ju. Jag körde ju också. Jag träffar inte lika mycket kanske, men... jag försökte träffa i alla fall. Incoming swarm. Incoming swarm. Inte en kill får jag. Inte en kill, alltså. Kolla, han ser... Åh, de kom upp till dig nu! Ja. Oh my god! Ja, de såg att jag var där. De såg att jag var där. De sprang in och till vänster direkt och sköt innan de kom runt hörnet. Jag tror att de fuskar. Alltså, inte för den, men jag tror att de fuskar. Så det är ju tveksamt. Jag tror du kan typ se dem runt hörnen. Men kolla här! Jag står och håller in knappen på honom! Hur fan är det möjligt, alltså? Nej, det går inte. Han stod helt stilla och höll in knappen på han. Jag är inne i tåget med en massa zombies. Hack and slash. Och så får han mig med nade. Det här är ju helt sinnessjukt, alltså. Oh. Enemy team 50 vid 19. Det är något som inte stämmer, alltså. 2 kills fick jag. 0-2 i rate jag hade. Jag hade 4 kills i alla fall. Mm. Han hade 19. Och 5 death. Nej. Jag är för dålig på spelet. Ja. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Hoppas ni gillar det här spelet. Vi kommer spela mer och jag hoppas att det kommer funka med att vi kan köra co-op sen. Mm. Vi vill hamna i samma, liksom. Ja. Glöm inte tumma upp videon. Glöm inte prenumerera om ni är nya. Gör det också. Då hörs vi i nästa video. Hej då. Ha det gott, hej.